Hallå allesammans och välkomna till Sparfilen. Det här är Joakim som pratar och detta är min första video på ett ganska bra tag faktiskt. Skulle vilja börja med att be lite om ursäkt för att det har varit dåligt från mig och dåligt överlag på kanalen. Som ni kanske vet så är det ju framförallt jag som sköter alla uppladdningar även från de andra på kanalen. Och även om det inte har rasat in jättemånga videor så har jag inte hunnit ladda upp de som faktiskt finns på lager. Som till exempel lite Just Cause 2 med generalfil och lite Donkey Kong Country 3 med Polfan 20. Och de ska då upp nu så snart som möjligt här i mellandagarna tillsammans med mina egna serier som Skyrim och Civilization 4. Och anledningen till att det har varit så dålig uppdatering här på kanalen på sistone, det är alltså att höstterminen tog slut och det var en himla massa grejer i skolan som hände. För det första så var det vanligt skolarbete. Det var kanske fyra stycken kurser som tog slut som bara var en termin då. Och eftersom jag bryr mig mycket om mina betyg och hur det går i skolan och så la jag ner mycket tid på att göra mitt bästa där i de fyra kurserna och även andra kurser, men just de fyra var ju liksom sista chansen att prestera i för att få det betyg man siktade på. Så det var en del prov och inlämningar och sådana saker. Dessutom så var det någonting som kallas för jäknespelet. Och det är lite av en tradition på skolan att alla som går i trean och går de här teoretiska linjerna som samhällskunskap, naturvetenskap, alla de som går de linjerna sista året då anordnar en pjäs. Och det är lite sång och dans, framförallt teater då, för att visa att vi också kan vara estetiska. Det är en lite biblisk berättelse, men såklart anpassad till själva skolan och mest till för att driva med alla linjer och såna saker. Och det var en himla massa jobb med det där. Jag skrev manus och hade även några mindre roller. Och det tog väldigt mycket tid att repa, att fixa allting i förväg. Vi la ner mycket tid på det där, vilket gjorde att det blev riktigt bra och roligt i slutändan. Men tyvärr så gjorde det och även skolarbetet att jag var tvungen att prioritera bort sparfilen nu de sista veckorna här i slutet av terminen. Och det är ju tråkigt. Men jag känner i efterhand att jag inte riktigt ångrar mitt val. För det här är verkligen en stor höjdpunkt, det här jäknespelet som händer en gång i hela ens liv. Och lite samma sak med betygen. Om man väl har ett betyg så är det svårt att förändra det. Så jag hoppas att ni förstår hur jag tänkte där. Det är klart att det blir lite konstigt när det är jag som ganska ensamt är ansvarig för det här. Men jag kan bara säga att det kommer bli bättre här i framtiden. Nu är det alltså jullov och den här videon är även till för att önska er alla en riktigt god jul. Den här kommer laddas upp på julafton och då hoppas jag att ni har det trevligt, att ni kan vila ut, att ni får äta gott, att ni får några roliga julklappar, kanske till och med lite spel som ligger under granen. Det är alltid kul att få ett nytt spel att nörda ner sig i under lovet när man har så mycket tid. Och på videofronten så lite mer konkret kan jag säga att vi ska fortsätta rulla ut lite Game of the Year-videor. Alltså årets spel 2012 är inte färdigt på långa vägar. Vi har en del kategorier kvar, däribland tittarnas val. Den omröstningen är nu slut och vi ska ta reda på vilket spel som vann och hur den där listan såg ut. Och sen så blir det alltså lite andra kategorier, mina egna favoriter. Jag ska göra en egen topp 5-lista. De kommer i början av 2013 är det tänkt. Så allting skjuts fram lite grann, men i slutändan så kommer det nog bli lika kul i vilket fall. Och jag hoppas att ni också är taggade. Sen så ska vi köra på. Vi ska fortsätta ladda upp och jag kommer förhoppningsvis ha lite mer tid när skolan väl kickar igång sen nästa år. Och jag har en del roliga planer i huvudet och det kommer även väldigt många kul spel nu nästa vår som jag hoppas ska bli trevliga att recensera och kanske göra lite andra videor om.
Men en god jul från mig, Joakim, här på Sparfilen och alla andra inblandade på kanalen. Hoppas att du har det trevligt och att det här lilla uppehållet inte skadade allt för mycket. Och det ska vi som sagt försöka kompensera här nu i mellandagarna och hela nästa år genom att bara vara allmänt awesome. Jag ska inte bli mer långrandig utan jag ska avsluta den här lilla Halo 4-kommentarin. Och ja, vi ses snart igen. God jul hörni, hej då!